När höstens säsong av Bonde söker fru drog igång i höstas var strutsbonden Mikael Klingstedt, 58, från Falköping en av de bönder som sökte kärleken i programmet. Till slut var han den enda av bönderna som också fann kärleken. Micke föll nämligen för undersköterskan Mariette Rosander, 58, och kärleken var besvarad. En tid efter programmet stod det också klart att det lyckliga paret nu blivit sammanboende. Än idag spirar kärleken mellan de två turturduvorna och de har redan börjat att planera inför ett eventuellt bröllop. Senare utvecklade han planerna i en sändning på Linda Lindorffs Instagram. Planer finns det ju alltid, vi tänker framåt i tiden. Det är inget vi kommer göra imorgon eller om några veckor. Det ligger lite längre fram i tiden än så. Men det är klart att vi måste börja tänka framåt, säger Bonde Micke i sändningen. Än så länge har det inte blivit något frieri. I en intervju med Hänt berättar Mariette att hon överlämnade helt till Micke. Visserligen är det skottår, men jag tänker inte fria. Det bara är så. Micke får köra det racet. Vi är av den gamla stammen, skrattar Mariette som välkomnar ett utomhusbröllop. Gärna vid en sjö och med en rejäl och efterföljande fest, för de närmast sörjande. Men när bröllopet väl äger rum kan det bli ett kändistätt sådant. Mariette har varit arrangör för en allsångstillställning i Ängelholm och är bekant med artister som Nick Borgen, 72, Jan Johansen, 58, Edvard C. Johansson, 36, samt The Wannadies-stjärnan Per Wiksten, 57. Både Micke och jag är sociala typer. Vi älskar att träffa nya människor, säger Mariette som förhoppningsvis snart blir fru Klingstedt. Livet är underbart, sammanfattar hon glatt.